Förstämningen, den är stor, för att inte säga överväldigande, inom den djupa statens etablissemang. Det gråts krokodiltårar, kan man säga. Tillslagen mot kriminella nätverk ökar explosionsartat. Ghislaine Maxwell är frihetsberövad. Och Vladimir Putin, han har säkrat den fortsatta kampen emot den djupa staten. Etablissemanget i Sverige har all anledning att känna sig missnöjd med tillvaron. Det är naturligtvis på så sätt att den djupa staten i Sverige, som har byggt sin verksamhet på Stockholms syndrom, Stockholms skola och Stockholms byråkrati, kryddad med en rejäl dos språkvård à la Erik Welander, den har all anledning att känna oro inför vad som komma skall. Det är fredagen den 6 juli och det är dags för fredagsmys. Ja, det är så att när tillslag mot narkotika och kriminella nätverk når en tillräcklig omfattning, eller storlek ska man säga, så kan man vara säker på att staten finns inblandad på flera sätt än ett. Det är inte så att någon sitter hemma med 15 ton amfetamin i huset, eller källaren, eller i garderoben. Nej, den typen av volymer kräver en logistik för att administrera som privata nätverk helt enkelt inte klarar av att hantera. Här krävs alltså tillgång till underrättelsetjänsters informationsflöden. Och om man tar Italien till exempel, där de här 15 tonnen amfetamin just togs i beslag, så har ju telekominfrastrukturen i Italien varit kontrollerad sen, om vi ska göra en rundare siffran, 1920 då, kan man säga. Hur som helst, innan Mussolini tillträdde. Och det är så att därför så kan vi också sluta oss till att den kontrollen över telekominfrastrukturen, den är i någon mån förändrad i och med att sådana här händelser inträffar. Det är enorma summor det rör sig om naturligtvis, och det här är ingenting som de här nätverken kan hantera. Nu är det inte så att alla i de här nätverken är naturligtvis införstådda, utan man har det need to know basis i de sammanhangen. Och ja, det innebär att de här små cellerna inte är riktigt medvetna om vad de andra gör, eller inte alls. Och vi kan ju konstatera här då lite vidare i den här saken med, ja, så att säga, motarbetandet av, eller motarbetet mot den djupa staten, att när Vladimir Putin säkrar den här presidentsituationen, så innebär det i vart fall att han tänker ta den tid som behövs för att göra sig av med den här jävla ohyran en gång för alla. Och där ska man också ha klart för sig att i den här stränga, hårda diktaturen Ryssland, så finns alltså Ericsson till en större omfattning än vad som har förevarit. Och det kan man ju tycka är lite undligt då. Men det beror alltså, som vi har sagt återkommande, på att Kina, Ryssland och USA och med flera koordinerar sina insatser i det geopolitiska spelet. Och det är inte corona, tror jag i alla fall. Och det börjar ta sig uttryck här hemma i Sverige då, att ja, gamla fina
så att säga, tjänare för den djupa staten då, eller inom etablissemanget, till exempel som Göran Lamberts. Han kommer ut med någon form av självrättfärdigande skrift gällande Thomas Quick. Och ja, man kan väl säga som så att han har i alla fall ingenting emot att, så att säga, närmast helgonförklara Claes Borgström, alltså Anna Hardins advokat i frågan om Julian Assange. Och ja, det är nästan så att det behövs inga vidare utvecklingar över vad det här därmed måste innebära för någonting. Men det är som sagt, det är i Sverige vi lever och det är som det är. Och vi har en del att ta tag i och vi måste ta tag i det snabbt nu. För nu börjar bollen rulla allt snabbare, lite lutar. Och ja, innan den här stora stålkulan eller stålbollen kommer in rullande här och demolerar allting, så bör vi ha förberett oss lite grann så att åtminstone kan gå åt sidan. Många människor kommer naturligtvis tycka att det här är jättejobbigt. Och det juridiska systemet i Sverige, precis som i andra länder, är naturligtvis, ja, förgiftat av språkvård i en eller annan omfattning, och här inte minst då naturligtvis. Och vi ser hur de här stora tillslagen i omvärlden tar sig olika uttryck. Man ser till exempel hur man anfaller, eller vi kan se hur man dödar 24 stycken på en rehabiliteringsklinik i Mexiko. Det är naturligtvis för att skademinimera. Och naturligtvis är det ju så att människor kommer i det här läget som vi befinner oss nu att finna det bästa i att tala om vad de vet, istället för att hålla det här skiten under armarna. De som framhärdar har alltså anledning till att framhärda. De kan inte komma ur sin situation så vitt de kan bedöma saken i vart fall. Och om inte annat så bedömer de omvärlden utifrån sig själva. Och därvid lag så kan man ju säga så här att de klarar inte av att förlåta sig själva och vad de har gjort. Och därför bedömer de också att det kommer inte omvärlden heller klara av att göra. Och det, så att säga, får ju stå för dem i det läget. Och naturligtvis kommer de ju in till sista andetaget hävda att de minst har gjort så gott de har kunnat. Och det må ju vara som det är med den saken. Det kommer i alla fall att visa sig hur det här förhåller sig i förhållande till verkligheten då. Och när vi tittar lite framåt så kan vi ju säga då att en del som kanske har verkat på det ena sättet och kanske kliver åt det andra nu då. Vi har en sån i den förra förbundskanslern i Tyskland, Gerhard Schröder. Han fördömer då eventuella nya amerikanska sanktioner mot Nord Stream 2 och säger att det är ett avsiktligt avslutande av det transatlantiska partnerskapet. Och det är naturligtvis helt sant. Det är så det är. NATO är en konstruktion av, så att säga, intressena bakom. Det är NVO som infördes i samband med Bretton Woods 1946. Och ja, det var väl inte så att Gerhard Schröder kanske var någon, så att säga, stor humanist och god moralist i så motto. Men han finner i alla fall för gott eller för bästa nu att tala om som det är. Och där kan vi se ett litet exempel på hur det här kan komma att bli nu då. Och Frankrike har, så att säga, lite problem kan man säga. Häromdagen så lägger man ner sin medverkan i det här, ja, marina projektet att vakta då. Och olika konfliktzoner, så här brukar ju NATO lägga sig i då. Så då, men då lägger de ner sin roll i det här till, så att säga, rollerna är mer utklarade då. Och man kan väl säga att det i sin tur
ur perspektivet av att igår så avgick då, eller rätt sagt idag, förlåt, avgick då den franska regeringen. Och man har redan utsett en ny interimspremiärminister. Det säger väl ganska mycket om att det händer stora dramatiska saker, och de här sakerna händer väldigt, väldigt snabbt. Och som vi ska se så är det återigen det här som gäller att lägga upp perspektiv bredvid varandra så här. Och sen mäta sekventiellt. Vad är det som händer och hur förhåller det sig till de andra perspektiven i betraktelsen? Och då får vi så att säga ett mönster och en helhetsbild av hur situationen ser ut. Och ja, det är ju inte överdrivet att säga att det här håller på att spåra ur big time för den djupa staten. Och ja, naturligtvis så är Turkiet inte omedvetet om vem det var som initierade, eller vilka intressen det var som initierade den här statskuppen mot Erdogan 2016. Man vet mycket väl vilka intressen det var. Man vet att Gulen befinner sig i Langley, Virginia, CIA. Och att Gulenrörelsen finns infiltrerad i olika politiska rörelser. Till exempel i Västtyskland eller i Tyskland. Och inte minst i Sverige då. Och det är någonting som kanske säger en del om hur det politiska etablissemanget egentligen ser ut moraliskt sett. Det här är det ju ingen som tar upp. Man skulle ju kunna tänka sig att ja, alla röster som hörs för att det här är islams fel skulle kunna tänka sig att ta upp det här, men det gör man inte. Man aktar sig väldigt noga. Och som vi återkommande har sagt i de här sammanhangen så är det ju på så vis att de som åtminstone borde ta upp det här, det är ju de som så att säga torgför att de är emot den här migrationen. Men det är ju som sagt, det är bara en chimär, det är teater. Det är ingenting i verkligheten. Och vi kommer ju naturligtvis kunna se det här om en ganska kort tid. Det kommer att bli så att det här kommer helt att klarläggas. Det kommer inte finnas diskussioner om vilka intressen det är som har initierat och instigerat för att skapa en händelseutveckling som leder i en viss given riktning som kan användas för politiska utspel. För att så att säga konservera den här marionettmakten när det i själva verket är helt andra ekonomiska krafter som styr hela utvecklingsförloppet. Vi behöver väl inte säga när det gäller ja, NATO, Israel och EU ännu en gång. Men nu har vi ändå sagt det ännu en gång. De kommer gå samma väg till, eller så att säga, samma öde till mötes. Vi kan titta i Venezuela just nu. Och naturligtvis så har ja, Guaido, han har en representant i Sverige. Och han uttrycker sig naturligtvis på så vis att så ska Nynäs, det är alltså Nynäs Petroleum, så att säga, undvika sanktionerna, de amerikanska sanktionerna. Och det må man ju göra, men det här kommer sluta på samma sätt ändå. Det här är alltså utan att blanda in ABB och Ericssons verksamhet i Venezuela. Eller någon annanstans i Latinamerika för övrigt. Och, men det är ändå lite symptomatiskt faktiskt. Och Nynäs Petroleum är ju vad det är då naturligtvis. Kontrolleras av de intressen som kontrollerar i princip allt annat på det här, den här planeten. Och det är väl inte egentligen någon fråga om huruvida den entiteten i väster alltså, kommer att gå samma öde till mötes eller inte. Det kommer den att göra. Och det tror jag vi har sagt tillräckligt många gånger också snart. Historien bakom det här, ja, historien i Venezuela då, spektaklet där, den är ganska omfattande och den finns beskriven på karlnorberg.se och den finns beskriven i de här klippen, den finns beskriven på olika föreläsningar vi har hållit i ämnet. Och
Och det är som sagt som allt annat. Det är bra om man har en bakgrundsbild för hur situationer har uppkommit egentligen. Och då kan man så att säga extrapolera ifrån dåtid till nutid och tangentens riktning framåt. Och då ser man ungefär inriktningen på intressena och då förstår man också varför det blir som det blir. Och som sagt, gamla strukturer, otroligt gamla, funnits så länge som helst. Och ja, det är väl ingenting som egentligen går att diskutera. Vi vet ju att det här bygger på de gamla ostindiska kompaniernas verksamhet och ja, allt från slavhandel till jag vet inte vad, alltså, men om vi säger som så här, Stockholmsbyråkratin i Axel Oxenstierna, och det är då i början till mitten på 1600-talet. Det är gammalt, gammalt, gammalt. Och vi har skrivit massor om det här, och det är samma strukturer, det är samma grupper av människor hela tiden som går igen. Det är så pinsamt så att till och med, ja, så att säga, klassiskt suspekta diplomater har sina ätteläggar i den svenska diplomatkåren fortfarande. Det är alltså ett väldigt litet nätverk i grund och botten det här. Och det går naturligtvis inte om inte alla drar åt samma håll, såklart. Och det här är för litet land för att ha det på något annat vis. Det går inte med folk som helt plötsligt får för sig att de ska börja exponera det här. Då blir det liv i luckan. Och man kan ju säga så här att om man inte har, om man ska vara lite hård kan man säga så här, att man, om man inte har blivit drabbad av den djupa staten i, ja, företrädesvis det ekonomiska sammanhang, för det är alltid det första de går på, då har man inte gjort tillräckligt avtryck så att säga. Och det är väl kanske en bra måttstock på hur det här egentligen ser ut i grund och botten. Vi kan tänka oss att Kina och Englands spelet kommer att accelerera ytterligare ordentligt faktiskt. England har ju naturligtvis blivit någon form av symbol för då kolonialismen gentemot Kina. Och där finns det ju ett antal två opiumkrig och så vidare under 1800-talet som så att säga är, ja, märken för det här då, eller så att säga symboler för det här. Och man har gjort det här med Hongkong då. Det har man nu nästan slutat gråta krokodiltårar över i svenska medier. För det är helt enkelt inte någon stor idé. Det kommer inte att hjälpa. Och dessutom blir då Vladimir Putin istället evig president, som man säger. Vi konstaterar vidare att som en konsekvens av att det här bollspelet fram och tillbaka mellan Kina och Mike Pompeo, så kom då naturligtvis också konsekvensen att Bank of England, eller rättare sagt en engelsk domare, förnekar Nicolas Maduro rätten till det här venezuelanska guldet som finns förvarat i Bank of Englands valv. Vi har i den delen ganska lätt att förstå att de är tvungna att göra så, och det brittiska rättssystemet är egentligen inte så mycket bättre eftersom det är uppbyggt på de här kolonialväldesfasonerna. Det finns liksom ingenting att välja på i så motto. Och som sagt, när det gäller då Venezuela, så finns det en hel massa saker att tänka på, allt från transformatoroljor till ABB, till jag vet inte vad, Nils Petroleum och så vidare. Det är en enorm, så att säga, förgiftning av de här globala företagen i olika länders infrastruktur. När de här läckorna är på tal nu, så kan vi ju säga att NSA är, ja, är uppe på tapeten då angående de här talibanmuterna då för, från Ryssland, som man påstod skulle, i New York Times skulle ha skett. Och ja,
de ställer sig mycket tveksamma till det här. Och när NSA är uppe så är steget över till FRA inte särskilt långt. Man kan säga att det är riktigt kort, helt enkelt. Och Pompeo, han naturligtvis gör han som man måste inom den politiska kulissen. Han skruvar på Obama-administrationen. Och det är klart att när det gäller Ryssland då, så ser han ju till naturligtvis att angripa den delen av Ryssland som så att säga, har gjort de dåliga sakerna, och det har varit den djupa staten i Ryssland. Det vet ju Mike Pompeo mycket väl. Och om man lyssnar på hans så att säga, inlägg i debatten på olika tv-kanaler och så att säga, läser dem ur en kontext av att det faktiskt finns en djup stat och en sån inneboende struktur i de flesta länder av någon signifikans för geopolitiken, ja, då förstår man också att det är så här han måste uttrycka sig. Det går alltså inte att ge sig på förstärkt, därför då skapar man motkrafter eller motverkan i de länderna. Så det måste hållas inom ramen för att det finns en dubbelhet i tolkningsmöjligheten, ska jag säga. Och kan till exempel också dra en liten tanke på det här med hur man väljer att rusta ner eller avfinansiera den polisiära verksamheten i USA. Och det är ju en lite intressant aspekt faktiskt, för det är ju inte så att inte borgmästaren i olika städer eller i New York till exempel fattar att det här kommer ju leda till ökad kriminalitet, såklart. Givetvis. Och det är ju någonstans så att, som vi har antytt, att storstäder eller städer med en storlek över en viss given nivå med viss naturlighet har spelat ut sin roll i den mänskliga historien. Det finns ingen anledning att ha på det sättet. Det produceras ingenting i sådana stora städer värt namnet i förhållande till befolkningsmängden. Och det blir i stort sett bara ett jävla slitage för att förvara människor då. Ett slitage alltså på planeten och miljön och klimatet då, ska vi lägga till kanske också då. Och det här är ju lite intressant, därför att det här börjar uppmärksammas lite bredare också nu. Att folk börjar ju förstå att på flera håll på nätet börjar man förstå att det här är ju någonting som, ja, det är något konstigt egentligen alltså. Det är ju självklart att de begriper de här sakerna, de som gör det. Och det innebär att någonstans i det här så lär det också vara på det viset att de har, så att säga, fått någon form av valmöjlighet i det här. Som så att säga säger att, nu gör du så här, eller också blir det så här. Och på så vis kan man ju säga så här, en del tillsättningar kanske är gjorda med det i åtanke. Det ska man inte heller utesluta. När Boris Johnson klagar på att man river de här statyerna, så är det ganska intressant det också faktiskt. För han tar exemplet då att det finns någon form av politisk styrning av innehållet på Wikipedia. Det är ju lite som analog till det här med att ta bort. Han säger att man ska, eller ta bort symboler alltså. Han säger att man ska behålla symbolerna, och man ska beskriva historien utifrån vad den var, både på gott och ont. Och då kan ju en sån kille som Cecil Rhodes utgöra ett varnande exempel för vad man ska akta sig för att det här kan leda till. Det är ju inte så att Boris Johnson inte begriper att Cecil Rhodes inte var någon bra människa. Under inga omständigheter, helt enkelt. Han var en av de sämsta. Han finansierade Theodor Herzl för övrigt också. Så det är inte så mycket idé att diskutera om vad, så att säga, det här sionistprojektet, anglosionistprojektet, som skulle leda fram till Israel som strategiskt lås för strategiska naturresursflöden från Afrika. Det var ju som helt jävla givet alltså. Det här vet Boris Johnson såklart. Han är inte dum.
Han vet det här mycket väl alltså. Och Boris Johnson, han pratar väldigt många språk. Grekiska och turkiska och så här. Och han är oändligt mycket smartare än vad folk i allmänhet förstår att han är. Och som Donald Trump säger, Boris Johnson, han vet hur man gör för att vinna. Och så är det faktiskt. Han är inte dum på något sätt. Och vi ska väl sticka in då att 6000 följare, naturligtvis, underbart, toppen. Det här sprider sig jättebra. Och vi lägger in högre växel. Det är fortfarande så att många springer i de här rännarbanorna som leder i cirklar och tittar på den framförvarande som är de själva. Och försöker komma ikapp sig själva då, kanske man ska säga. Det är bra att ni följer naturligtvis karlnorberg.se, YouTube-kanalen, och ser till att era vänner prenumererar på YouTube-kanalen. Tacksamt som ni bidrar på Swish och Patreon naturligtvis. Och vi har någonstans hamnat i en situation där vi står i en brytpunkt nu. Det här är den stora vattendelaren. Det är nu det här kommer att accelerera ordentligt. Donald Trump, han köper upp, eller beordrar uppköp i vart fall, av det här, ja, vad ska vi säga, botemedlet eller vaccinet eller whatever, vad det nu är för någonting, i på stor skala då. Av en anledning naturligtvis. Och det här kommer naturligtvis leda fram till att läkemedelsindustrin kommer att exponeras för vad de egentligen håller på med. Och man får ju vara jävligt naiv om man inte begriper att ett läkemedelsbolag, det har inte som första syfte att göra människor friska. Ett läkemedelsbolag har som första syfte att tjäna pengar, att göra vinst, generera vinst åt sina ägare. Det är ett läkemedelsbolags syfte. Och då får man ha lite halv, mycket hål i huvudet om man inte förstår att så ska man nog kanske inte ha det om man ska ha ett samhälle. För förr eller senare så kommer det naturligtvis att leda till att läkemedelsbolaget kommer börja förgifta människor för att tjäna pengar istället. Det är ju vad som kommer hända. Det finns liksom ingen diskussion om det. Det är ju själva mekaniken i det här. Så det måste man tänka på också. Nu har en läkare faktiskt börjat ta bladet från munnen och säga lite att det här är nog inte så bra, nej. Överhuvudtaget. Men det har man ju inte vågat göra tidigare. Givetvis blir de ju smutskastade och svartmålade. Men det å sin sida, det måste också komma. Det går inte utan att någon går först. Så enkelt är det. Det var nya tillslag i England av en aldrig tidigare skådad magnitud. Det var nätverk som hade haft kodade telefoner naturligtvis, eller så att säga krypterade appar och speciella telefoner. Och för att ha det, om man tar det i England då till exempel, så finns de inom Vodafone då. Och Vodafone köper sin kärnteknologi av Ericsson. Och ja, det är ju vad det är och ingenting annat. Ericsson Investor alltså. Och de här nätverken är skadskjutna jättemycket nu. Och det kommer att bli rörigt i den delen såklart alltså. Så kommer det att bli. I USA så har man då börjat undra hur det egentligen är det här med Hongkong-protesterna. Och det finns internationella journalister som helt enkelt framhärdar nu och belägger att de här oroligheterna i Hongkong, eller Hongkong-protesterna, de har finansierats. Och det är väl inte exakt någon nyhet vem det är som ligger bakom de här famösa regnbågsverksamheterna då. Och det är ju vår gamle vanliga svensk bekant George Soros. Och Sverige är ju som sagt också då, enligt Soros hackade mejl själva då, är ju Sverige, eller världens mest Clinton Soros lojala land. Och det är väl inte sån här smickrande grej just nu alltså. Och som sagt, det är ju ett märkligt val i tiden att göra sån här avfinansiering av rättsväsendet, i alla fall ordningsmakten då, den ordningshållande delen då
Och ja, vad ska man säga? Det är ju inte så lätt att få folk att begripa att städer inte är något bra att bo i, helt enkelt. Det kommer inte vara så i framtiden. Och helst ska man få folk att så här, självmant gå med på det här. Och när man tittar på San Francisco till exempel, så ja, det finns ju olika sätt att se det här på. Och man kan säga så här att finansbloggaren ja, Market Crumbs konstaterar så här att med ökningen av fjärrarbete som verkar oundvikligt vid denna tidpunkt, så bör denna trend fortsätta i San Francisco såväl som i andra städer under de kommande åren. Och det är egentligen inte så mycket mer att be för i den delen. Det kommer att bli så. Det kommer inte att vara någon mening att ha städer som är över en viss storlek. Det är ingen chans, helt enkelt. Och därmed försvinner också de här, så att säga, bostadsproblemen, så att säga, som upprätthåller den här marknaden. Men det är ju den sidan. Å andra sidan så rasar ju, så att säga, systemet finansiellt eller valutafinansiellt i och med skuldmättnaden. Om vi går tillbaka till rättssystemet och de här hållhaksbusinesserna, om vi då ska titta på till exempel ja, Ghislaine Maxwell, så Jeffrey Epstein är alltså inte kärnfiguren i det här, utan kärnfiguren är alltså Ghislaine Maxwell. Det har hon efter sin pappa Robert Maxwell, och han satt ihop med israeliska underrättelsetjänsten. Och när Ehud Barak blir ertappad med att ha ränt runt hemma hos Epstein, då är det ju också så på det viset naturligtvis att då kommer helt enkelt det, ja, till konsekvens att många kommer bli sura på Israel. Men där ska man ha klart för sig att sätta hållhakar på Ehud Barak, det är lite speciellt. Nu börjar det regna rätt så rejält, skulle man kunna säga här. Ja, och det här innebär att rättssystemet kommer att utsättas för rätt så rejäla prövningar när, så att säga, det är domare, distriktsdomare som kräver att de som anklagar Epstein ska förstöra bevisning. Och det är ingen mindre än Dershowitz, den professor emeritus alltså, som är i farten där, och han har ju försvarat Epstein också. Och han har väl möjligen spelat lite högt, kan man tänka, i de här sammanhangen. Och naturligtvis så kommer vi då in på huvudfiguren i de här sammanhangen, och det är då prins Andrew. Och ja, vad ska vi säga, han kände Ghislaine Maxwell innan han kände Epstein. Och ja, han försågs med hållhakar, eller som de bedömde då, skydd för sig själva och den verksamhet de bedrev. Det vill säga att skaffa hållhakar på andra. Att Ghislaine Maxwell använder Epstein, det är såklart, för han, så att säga, har ju en drivkraft som är i sådana här sammanhang helt skev. Han kan ju inte hålla sig kall för fem öre. Han är ju tvungen att hålla på och fingra och greja med de här småbrudarna. Och sånt duger ju inte i sådana sammanhang. Det är ju en svaghet utan dess like. Att hon låtsas spela med i det här, det gör hon för hon vet vad hon håller på med. Helt säkert. Men man kan inte hålla på med någon jävla lallare som inte kan hålla huvudet kallt för fem öre, när det är den här typen av hantering det är frågan om. Att ha Ehud Barak där då, ja, det är för att han ska hålla käften i Israel och inte komma med massa jävla dumheter. Såklart. Han går bort så också på samma primitiva jävla drifter. Och man kan ju säga så här, om man tittar då på utrikesdepartementet, diplomatkåren, det är en av de första grejerna som man tittar på överhuvudtaget, alltså. Är det här en åsna som kan gå i en fittfälla? Är svaret ja? Nej, då blir det nej på den tillsättningen. Helt säkert. Om det inte var så, så skulle hela diplomatkåren bli korrumperad på fem minuter. Det skulle inte, och då, det skulle inte fungera, och det skulle absolut inte fungera med ett system som djupa staten har här nu. Det måste vara tätt, liksom. De får ju höra massa saker, de här diplomaterna, som inte håller streck för verkligheten och granskning av ljuset.
överhuvudtaget. Och då måste det här vara tätt. Helt säkert är det så. Och vi, ja, ska man säga så här att när det gäller Epstein då och prins Andrew, så är ju faktiskt det här, det hänger ihop med det här, ja, Harry och Meghan där. Och det är som sagt, det gäller då att få till en granskning på familjen Windsor och deras ekonomi. Och det är därför de, så att säga, juridiskt sett är ägare. Drottningen är ägare då till en jävla massa landyta. 2,7 miljarder hektar mark då. Och inom de här då ligger det en radda med skatteparadis. Och de här skatteparadiserna, alltså, de härbärgerar det här offshorebanksystemet, och i sin tur inom det då finns skuggbanksystemet. Och där är liksom den stora tunga delen som påverkar oss alla på jorden hela tiden. Men för att komma åt det här så måste det här spelas på det sätt som det spelas nu, och det måste ske i den ordning man spelar de här dragen. Men att det kommer samtidigt nu så här, det säger ju också att nu har vi haft, befinner vi oss i spelväxlingen, och nu kommer det här ta fart. Och det är viktigt i de här sammanhangen att konstatera då att om man ställer upp det på en tidslinje, Maxwell var ju faktiskt före med prins Andrew. Och hennes farsa var ju i den här businessen redan tidigare. Utanför den skulle hålla på med det själv då, stoppa aggregatet eller apparaten i småtjejer. Det är ju liksom inte mer än så. Utan de är ju, så att säga, om man ska kalla det för proffs då, men alltså de är i hållhaksbusinessen och de vet vad de håller på med. Men så som Epstein vet inte vad han håller på med. Han är bara dumdryg liksom. Och har åkt med på det här sen då. Och men när väl Maxwell kom in i bilden, så att säga, så blev det här lite mer, men det blev i alla fall mer renodlat professionellt. Men fortfarande så är ju Epstein ett lik i lasten i det här. Han var ju liksom helt sopig. Och vi kan väl säga så här att kopplingarna från Epstein till Sverige är ju inte obetydliga via Handelshögskolan då. Och ja, de här fina delarna om kvinnlighet som har haft där då. Man finansierar småtjejer helt enkelt i princip där också då. Med stipendium. Han är alltså bidragsgivare till då Handelshögskolan i Stockholm. Det kan man ju undra, hur fan kan man missa det här då? Det kan man alltså inte. Och möjligen så är det pressat, som man har tvungen att, så att säga, närma sig det här och öka kontaktytorna då då. Den svenska delen är alltså som vanligt, Sverige finns mitt i då i det här. Och varför är det så mycket panik då på många håll? Jo, man kan säga att det blir inte mindre desperat av att när John Durhams utredning är på gång då, den kommer ju naturligtvis visa att ja, Obama-administrationen har hållit på med den här operationen, alltså kontraspionageoperationen, och man har begått en massa olika felaktigheter, och det är, ja, politisk katastrof helt enkelt för demokraterna. Ovanpå det kommer naturligtvis en utredning som kommer visa vem fan som har finansierat Antifa. Och det är oerhört svårt att se att det här inte kommer stänka på klockan när det regnar på prästen, det vill säga när det regnar där i USA, så kommer det stänka in på kärnan här nu. Egentligen. Och att George Soros är insyltad i det här, det är lika uppenbart som att George Soros säger till Hillary Clinton att om när det är stökigt i Albanien, så ska hon skicka Carl Bildt dit. Och det är väl inte mycket mer än det när det gäller, det är bara som det är. Och om man tror att det inte spelar någon roll, att det inte hänger ihop, då kan man alltid tänka på att när Dagens Industri, som ändå fanns vara hyfsat Bonnier-kontrollerat, naturligtvis under Wallenberg, när de går ut och säger att det finns dokument som visar att Ericsson-toppar
fick ja, mutlarm redan 2015. Då är det väl som det är. Och då ska man väl säga så här. Att, och så har de ju erkänt och så har de gjort den här förlikningen. Och de förlikningarna var 6 länder. Men inga av de länderna var något av länderna som så att säga, Donald Trump nämnde i sin presidentvalskampanj. Att man höll på med. Så det är ju lite tokigt kanske. Eller om det var något som var. Men det spelar ingen roll, det var inte alla i alla fall. Och det är ju ändå så att det borde väl ändå vara uppmärksammat då, i och med att han har tagit upp det. Men det innebär att det pågår ju mer saker i det här. Bakom kulisserna så att säga. Och om inte annat så gör man det här för att nå effekter framgent. Som man inte redovisar öppet ännu. Och som sagt, att Ericsson inte skulle splittras, det kan ni ju bara glömma. Helt enkelt. Men att säga att vi visste inte det här som företagsledning, det är ju inte särskilt trovärdigt. Det här handlar om stora pengar. Och om det är så att CIA har blackbooks, så måste väl i så fall också Ericsson ha en massa blackbooks till mutorna. Och det här betalas alltså via de här skatteparadisen, och de ligger under jurisdiktionen av den brittiska kronan och brittiska kungahuset alltså. Det är ju någonting som man måste komma åt, och därför måste man göra de här manövrarna. Så det här sitter alltså ihop, de här pedofilträskgrejerna. Ja, och Meghan och Harry och engelska drottningen. Och så vidare och så vidare. Det sitter ihop med allt det här. Ericsson skulle naturligtvis inte kunna göra, om man tar de här Panama-papperna, så nog fan hittar vi Ericsson där i alla fall. Det är ju konstigt. Men det är ju så i alla fall. Så det är ett helt klot med perspektiv som måste vägas samman. Och det här måste spelas i rätt ordning för att man ska få den önskade utvecklingsriktningen man vill ha. Helt enkelt. Och Frankrikes regering, det är ju som sagt, det är ju lite pressat för makaronen. Han är ju inte nians mest drivna eller så att säga framstående ledarpersonlighet, kan man väl säga. Kanske en av de sämsta. Helt och hållet. Han får i alla fall inte något större betyg eller bättre betyg av den franska befolkningen. Så kan man ju säga. Helt säkert. När det här leder framåt då, och så att säga, ja, vad ska man säga, de försöker klara sig ur det här, då kommer en del såna här riktigt ja, lustiga, alltså det kommer utvecklingsgrejer som man tror ju inte det är sant liksom. Alltså det vet ju, de flesta vet ju nu att var någonstans säljer Saab den här Global Eye-grejen då, stridsledningsfunktionerna, flygplanet då. Och det är Förenade Arabemiraten och sådär. Och ja, och nu helt plötsligt slår de sig ihop då. Israelerna slår sig ihop då med det israeliska, ja, militära industriella företag. Slår sig ihop med Förenade Arabemiraten. Alltså då börjar de här gamla religiösa historierna, det börjar sitta löjliga ut kanske, va? Det blir liksom inte så jävla trovärdigt med det här längre. Helt enkelt. Och därmed kan man väl säga så här. Nu är det verkligen. Nu är bollen med en boll. Helt enkelt. Eller ett klot. Som rullar lite lutar. Och vi kan ju vara helt säkra på att den här dramatiken kommer ju inte bli något mindre. Även om så att säga grunden. Anslaget, riktningen, utvecklingsriktningen. Den är helt given. Det kommer inte kunna bli på något annat sätt. Och ja, det är väl lite komiskt då kan man väl säga, när svenska politiker väljer att göra som de gör då. Eller, ja, som sagt, en del skjuter så in i helvete över trädtopparna, alltså, eller bomsalva. Ja, rätt i sidan med fel i kommun. Va? Det är nog helt otroligt. Det kan inte vara möjligt att man är så trög i huvudet. Eller också har man fått gjort något väldigt, väldigt dumt moraliskt.
och är tvungen att spela det spelet. Ja, man kan väl säga så här att Wolfgang Hansson och Hans Wallmark idag, de är ju ganska eniga om att förtryckaren Vladimir Putin, ja, det här, nu. Det här är eländes elände. Och härom veckan var det Kina, där de går bort nu då. Ja, det är inte lätt att tro att de gör det här på allvar. De måste rimligtvis förstå att det här ser extremt jävla dumt ut. När de säger som de gör, eller uttrycker som de gör. Det är inte särskilt trovärdigt, helt enkelt. Vi kommer få se att det blir, som vi säger i det här, det kommer att utvecklas i samma riktning. Vi kommer att få se att en rad olika statstjänstemän kommer att vara inblandade. Men den stora i de här pedofilhärvorna. Men den stora grejen är, för det är precis som jag sa nyss där, att man har inte, alltså det vet man själv, eller vet länderna eller djupa staten själv, att man kan liksom inte ha en diplomat på plats, och det är så lurar man har någon på med små tjejer då, eller små svaler sådär. Ja, och sen finns det bilder på honom, och sen så snackar, sjunger han som jag vet inte vad liksom. Så gör man inte. Det finns ingen chans alltså. Och ja, vi kan väl i någon mån kan vi nog säga så här, att det skulle bli lite förvånade faktiskt om inte det här handelshögskolegänget där, Barbro Enbom och de här Barbros finest då, att det inte är någon form av insyltning i det här, va? Det kan vi nästan garantera. Eller det kan vi garantera, det är så. Sen får vi se när det kommer fram, men fram kommer det vara så säkert. Så är det. Vi konstaterar ju lite snabbt bara då att sommaren är lång i det här. Och det kommer bli, det är bra det, för att folk har semester och hinner engagera sig och förstå de här frågorna. Det kommer bli en dramatisk sommar. Det kommer vara den sista sommaren som är på det här gamla sättet då, eller vad vi ska kalla det för. Sen kommer det här att ta slut. Vi kommer kunna konstatera att läkemedelsindustrin är de som finansierar tillsynen, alltså Läkemedelsverket, av läkemedelsindustrin. Och det blir ju lite som det är, va? Det är som att ha pyromanen som brandmästare, helt enkelt. Det blir lönsamheten som gäller. Glasmästarens barn i kubik, helt enkelt. Vi kommer kunna konstatera att den svenska politiska adeln är den mest ruttna på hela planeten. Det är den djupa statens inkarnerade svenska då, så att säga, och med allt vad det innebär i form av formade i Stockholms skola och formade med Stockholms syndrom under en Stockholms byråkrati inom ramen för en språkvård alla Erik Welander som skapade den tyska skolan med Führerred i Stockholm. Och han blev inte snäll bara för att tyskarna förlorade andra världskriget. Det kan ni glömma, helt enkelt. Det har varit samma syfte hela tiden. Vi får väl säga att vi hoppas att alla får en trevlig helg, och återigen be era vänner följa och dela den här typen av information. Prenumerera på YouTube-kanalen. Följ karlnorberg.se och stöd gärna på Swish och Patreon. Så får ni ha en riktigt mysig helg.